Och 1922 var ett mycket händelserikt år, med bland annat folkomröstning om rusdrycksförbud, BBC att lyssna till i radion och upptäckten av farao Tutankhamons nästan orörda grav i ett samma år från Storbritannien självständigt Egypten. Vasaloppet genomfördes också för första gången år 1922. Denna vagn lyssnar till liter och nummer AGJ C022. Den är dock inte byggd 1922 utan 1904 av AB Hässleholms verkstäder, som dock några år innan vagnen byggdes hade bytt namn till det som står på skylten här: Hässleholms Mekaniska Verkstads Aktiebolag. Och den byggdes för den relativt nya värmländska järnvägen KMJ, Karlstad-Munkfors järnväg. En järnväg som redan året innan det andra hände, nämligen år 1921, kom att ingå i NKLJ, Nordmark-Klarälvens järnvägar. Samma år som John F. Kennedy mötte döden mötte även persontrafiken på NKLJ döden år 1963. 6 år senare togs de första mänskliga stegen på månen, och samma år tog denna vagn steget mot museivärlden. Vagnen kom då att köpas av det som snart skulle bli Anten-Gräfsnäs järnväg. Vagnen är drygt 15 meter lång, 2,5 meter bred och väger omkring 15 ton. Den tar dock inte 15 sittande passagerare utan drygt 15 gånger 4 sittande passagerare, alltså 62 stycken. Litterat på AGJ är AGJ C022. Tänk om vagnen kunde berätta om alla som en gång har rest i denna under de 120 åren som vagnen har existerat. Låt oss slå oss ner på dessa numera stoppade säten, som inte längre ger vad det troligen ursprungliga träbänkarna en gång gav: träsmak. Dessa säten, liksom dessa bilder, hoppas jag dock ger mer smak när det gäller viljan att resa i historiska vagnar av denna typ, och kanske även mer smak när det gäller att ta hand om och underhålla historiska personvagnar. Det går förresten att göra allt detta vid Anten-Gräfsnäs järnväg. Här saknas det uppgifter om när vagnen senast reviderades och när den senast målades. Det är ett mindre målningsjobb att märka vagnen med dessa uppgifter. Kanske ett jobb just för dig. Och 1922 hände det mycket. Liksom år 2022, då bland annat stormen Malik drog fram. En biskop blev av med både krage och ämbete. Liberalerna fick en ny partiledare. Och det var också samma år som den säkerhetspolitiska kartan för Sveriges del definitivt ritades om genom Rysslands anfall på Ukraina. Det sägs att fyndet av och bärgningen av regalskeppet Vasa för Sveriges arkeologi är att jämföra med upptäckten av Tutankhamons grav för Egyptens arkeologi. Jag hoppas att vagnen får uppleva även det svåruttalade 2122. Men vad som kommer att hända då kan ingen idag med säkerhet ens gissa. Jag gissar dock att vagnen får uppleva detta och berätta för framtidens människor om 2122. Precis som den nu har berättat för oss om 1922 och 2022.